Nu ska du få forska om din favoritartist. Så du tar din favoritartist eller någon som du tycker om. Det måste inte vara bara den absoluta favoriten. Ta någon som du tycker om. Så väljer du tre låtar av den personen. Tre olika. Och sen ska du få lyssna på de tre låtarna koncentrerat, en i taget. Samtidigt så ritar du vilka känslor som du får av den här låten. Och det kan antingen vara bara en massa kludd, att det liksom inte någon annan skulle förstå någonting, och det är helt okej. Eller så kanske det är textens handling, att man ritar det som de sjunger om i texten, om det finns någon text. Du ritar liksom det som kommer upp. Det behöver inte vara fint eller så. Sen i varje, längst ner i hörnan så lämnar du ett utrymme, för där ska du göra en liten, ett litet känslodiagram kan man säga, eller en liten känsloskala. Och då kan den känsloskalan se ut så här. Jag ska visa. Här är tre stycken känsloskalor som jag redan har bestämt innan som jag vill att du ska ha med. Den ena är ledsen till glad. Och sen gör du ett kryss på den linjen. Hur glad blir jag av den här låten? Och hur ledsen blir jag? Så ritar du det på bilden. Och sen är det ju lugn och pigg. Vissa låtar känner man sig så här, ah, skönt lugn, och vissa blir man så här jättepigg. Gör ett kryss och sen lättsam och djup. Och då menar jag så här, om den låten får dig att tänka på djupa saker. Det behöver inte vara sorgligt för det, men att det är liksom kanske djupa tankar och resonemang och filosofiska så här, hur är det egentligen? Och det kan vara med ditt eget liv eller någon annans eller så. Eller om den får dig att bli väldigt lättsam och bara, åh, jag vill bara dansa runt och så där. Så sätter du kryss. Om du vill får du göra ett till streck där du själv bestämmer. Ja, men jag vill att det ska vara kär och okär, eller vad du nu vill använda för ord. Eller något helt annat. Så det sätter du längst ner till varje bild. Jag valde Veronica Maggio. Så jag har lyssnat på tre låtar av henne. Ska bara visa hur det kan se ut. Då har jag ritat först till bas gillar hörn, som hon har gjort. Då blev det ganska mycket detaljer i den här teckningen, för jag tyckte det blev så för mig. Så gjorde jag den här lilla skalan längst ner, hur jag kände. Och sen valde jag, finns det en så finns det flera. Och den såg ut så här. Och där ser man också de här skalorna längst ner. Och sen valde jag en låt som heter Sergels torg. Och den blev så här. Så gör de här tre teckningarna och skriv in de här känslor, liksom reglagen som det heter. Och sen, det sista du ska göra, det är att du ska sen titta på varje bild och tänka, finns det någon person som skulle behöva den här låten just nu? Och det kan vara en person du känner, det kan vara kungen eller en sportstjärna eller vad som helst. Eller en person som inte finns, men som kanske du kan låtsas se. Om den är väldigt ledsen, då ska den få den här låten, för den gör ju en glad, kanske du då tänker. Då kan man titta på sin bild här. Tittar jag på den här. Ja, den här visar ju att man blir väldigt glad och pigg av den här låten. Där ser man. Glad och pigg. Ja, då vill jag ge min trötta stora syster ska få den här låten. För att hon är så himla trött. Så hon blir glad och pigg. Men finns det någon som absolut inte skulle behöva den här låten? Ska vi se. Ja, då skulle jag faktiskt ta att däremot min lillebrorsa. Han är så himla övertaggad hela tiden. Han behöver ju snarare vila och vara lite lugn och sådär. Kanske inte ledsen, men lugn. Han skulle inte lyssna på den här. Och så kanske jag tar min andra låt. Och den här, som gör så att man blir lite mer djup och lite ledsen och sådär. Så vem skulle behöva lite mer djup? Även om man blir ledsen kanske någon behöver djup. Ja, men jag tycker den här personen som är lite ytlig, den behöver bli lite djupare. Och så tar du någon som inte skulle behöva den. Och det kan vara riktiga personer och det kan också vara låtsaspersoner. Och sen så säger du till mig, eller så skriver du ner de här resonemangen i ett dokument som du delar med mig.
Så stort lycka till, och jag har skrivit lite om instruktionerna under den här YouTube-videon också. Bra, lycka till! Hejdå!